12 och 20, bestäm linjens lutning. Skulle berätta så här att jag kan ta den här som är min delta x. Det här är min delta x. Så 1, 2, 3, 4, 5. Så här är jag 5 där nu. Så min delta i är från därifrån uppåt 1, 2, 3. Det är delta i. Så 3 femtedelar. Vill ni skriva den i decimalform så 0,60.